Det här ljudet spelade jag in på ett witchcraft-sjukhus på den zambiska landsbygden. Där och då insåg jag att jag hade en historia att berätta. En historia om hur det moderna Afrika möter uråldrig magi, om tro och maktspel på hög nivå och om kärleken till landet där jag då bodde.